Varmt välkomna till ett nytt avsnitt av Sportklubben. Det var ett par veckor sedan vi körde sist, så att nu är det dags igen. Det är rätt skönt att komma till studion när det går bra också, kan jag tänka mig. Eller? Lite lättare. Ja. Mm. Lite lättare. Innan vi kör igång med Almebäck och Moberg ska vi dra lite praktiskt. Vi har ju match, dels är det Gävle imorgon borta. Det finns platser i Kubanernas buss fortfarande. Anmäl er på kubanerna.ticktail.com. Sen är det den stora matchen mot Norrköping som kan bli en riktig seriefinal om resultaten studsar med imorgon. Vi kommer kommunicera ut hur många biljetter vi har sålt. Men det hade tickat på i alla fall under morgonen här. Så att vi närmar oss 7000 sålda och vi hoppas på slutsålt. Så se till att dela biljettlänkar och köp biljetter. Så fyller vi arenan. Lite morgonseg idag känner jag. Men varmt välkomna hit, Moberg och Mikael Almebäck. Tack. Tack. Hur har morgonen varit? Du käkar frulle på fjärde. Som vanligt, frulle på fjärde. Mm. Jag har haft lite kriganatter hemma med ungen, annars är det bra. Okej. Okay. Ja. Inte sover någonting, eller? Jo, lite grann. Ja. Från och till. Hur gammal? Ett år, ja, drygt ett år. Ja. Det börjar hända grejer. Ja, nu är det verkligen. Ja. Du har två hemma, va? Nej, en. En också? En hund också. En hund, det är så. Ja, en hund. Du pratar, hunden är lika viktig eller nästan? Hunden är nästan viktigare skulle jag säga. Ja, det är så. Än så länge. Än så länge. Ja. Vi kommer från en vinst mot Elfsborg. Det var en, vi har haft två helt osannolika eller? Mm. Men otroliga liksom, välregisserade slut på matcherna. Mm. Hur var det att spela mot Elfsborg? Roligt. Alltid roligt att möta Elfsborg. Brukar ha bra matcher. Mm. Tidigare år har vi haft bra utdelningar hemma och slaktat dem hemma. Och mm. Jag visste att de skulle spela lite annorlunda i år, vilket de gjorde också. Mm. Men jag tycker vi skapade tillräckligt mycket målchanser för att till slut vinna matchen. Så. Mm. Robban sa ju där efter matchen att han var nästan lite chockad eller förvånad i alla fall över hur Elfsborg agerade. Kändes det liksom att de var nöjda från start eller hur upplevde du det? Det kändes som de hade respekt för oss. Och ja. Det tycker jag de flesta lag som kommer hit har. Ja. Backa hem och liksom satsa på kontringar och sådär. Men som Erik sa så tycker jag att vi har ganska bra kontroll hela matchen. Och vi skapar som sagt väldigt mycket målchanser för att vinna matchen. Och sen om vi gör mål i 10 minuten, om vi gör mål i sista minuten så är det samma sak. Liksom. Ett mål är ett mål. Så det var skönt. Följde ni det där samtalet på Twitter eller som Nordin och Astrid? Jag har hört lite. Ja, det var ju Jonas Dahlqvist som skrev att han ska lämna in en lottorad som ÖSK-spelarna får liksom ange numren. Och då var de snabba att säga att liksom en match pågår 95. Jag vet inte, Mountainbike Jonas skrev något Astrid om. Jag fattar inte riktigt. Nej, jag tror att det inte är. Det roliga var att det kom ju ett Twitterkonto som hette Mountainbike Jonas. Asså. Han skrev typ såhär, ni kan väl i alla fall liksom äta mig när ni pratar om mig. Jag vet inte vad det är. Du, Mobe, det är inte alltid du får så mycket press efter en match, antar jag. Hur länge sedan var det sist? Eller har du någonsin upplevt det? Att alla vill rycka i det? Nej, inte så här mycket. Så jag har aldrig avgjort en match här på slutet. Nej. Jag kanske aldrig har avgjort en match överhuvudtaget, men nej, det är kul. Hur kul? Njuter du av det eller är det? Ja, men det är lättare att gå till jobbet dagen efter. Ja. Men, jag tycker nollan var sjukt skön att hålla också. Det är nästan skönare än att göra mål faktiskt. För en försvarare så är det bra för självförtroendet att hålla nollan. Och det har vi inte gjort så mycket i år. Det var den första matchen mot Kalmar, den här träningsmatchen. Just det. Sen var det länge sedan. Ruggigt nära mot Jönköpingen då? Ja, ja, den nollan ska vi ha. Den. Hur förbannad blir ni där? Liksom? Ja, jag var sjukt irriterad efter matchen. Man kan ju inte glädja sig alls lika mycket efter den segern som om vi hade vunnit med 2-0. Men, inte så mycket frågor om försvarsspelet ändå. Innan den här matchen var det ju det var ju där folk snackade om liksom, i stan. Ni har säkert märkt det och sådär. Vad skulle ni säga om er två och era insatser och sådär så här långt? Nej, självklart så vi har släppt in för mycket mål. Mm. Sen får man ju kolla på alla mål. Liksom man får dela upp mål i olika kategorier. Vissa är på fasta. Mm. Vissa är omställningar, vissa individuella misstag, vissa är liksom saker som man skulle kunna göra något bättre på. Och det är ju de målen man får liksom titta på och känna att okej, de här målen skulle vi liksom kunna göra något annorlunda på. Mm. Och det är det man får tänka, man får egentligen inte på det sättet kolla så mycket siffror. Nej, precis. För då är det lätt att man liksom blir förbannad på sig själv och på sin egen insats, liksom, att man släpper in för mycket mål. Och vi har haft lite liksom oflut med studsar i straffområdet som mot Kalmar när Moberg rensade på mig och så studsade perfekt framför Anton och så. Ja, fort, liksom. Så det har varit lite sådana här små tråkiga mål att släppa in, men
vi jobbar ju på det varje dag, vi jobbar på det liksom i hela laget. Mm. Vi har ju haft väldigt mycket matcher också, så det har varit svårt att träna. Ja. Ja, detaljer liksom. Senaste veckorna har det varit lite mindre matcher, ja. Så då har vi kunnat fokusera mer på försvarsspelet, och det tycker jag syns i de senaste matcherna att det har blivit bättre. Speciellt mot Elfsborg. Mm. Så liksom hela laget hade en annan aggressivitet och ett annat go framåt liksom, och satte press på dem på ett annat sätt, och det underlättar vårt jobb otroligt mycket. Mm. För då kan vi trycka upp och hålla upp liksom, och våga stå. Mm. När det inte är press på bollhållaren så blir det liksom stora ytor, oftast mellan oss och mittfältet. Så. Var det där som var skillnaden, att ni kunde lyfta backlinjen och att vi överlag pressade hårdare eller? Ja, jag tycker att det var annorlunda från de tidigare matcherna. Och vi har jobbat på det i veckan med hela laget. Att vi ska vara aggressiva. Mm. Och hellre att man går på och liksom, att man inte ska vara rädd för att gå bort sig. Mm. Att man blir avvaktande istället för att vara aggressiv. Liksom. Det är faktiskt en fråga om det. Peter Eriksson, han skriver att det saknar aggressivitet i hela lagets pressspel. Inte minst yttermittfältare och ytterbackar. Men även Nordin och Råp. Han tycker att vi har gett liksom, motståndarna lite för mycket utrymme när de har bollen. Liksom. Är det en sak ni har diskuterat? Liksom? Ja, det är det. Sen blir det ju så när man... Ibland när vi hamnar så lågt som vi gör i vissa matcher, när vi inte får press, så blir det lätt att studsar du fel i straffområdet så kan det gå mål direkt. Mm. Alltså, till skillnad från om man är lite högre upp i banan, då finns det lite mer utrymme att rädda upp det på. Liksom, så. Mm. Jag vet, jag hjälpte Axén med en powerpoint igår. Han skulle väl gå igenom Gävle med lite senare idag, tror jag. Mm. Det var så extremt noga. Liksom. Gävle har gjort, jag vet inte hur många mål de har gjort, så har gjort 11 mål. Så han liksom spesat upp exakt vilka typer av mål de har gjort. Inläggsspel, kontring, fasta och sådär. Liksom, går ni igenom sådana grejer också, situationer och liksom spesar upp att här är vi lite sämre, här är vi bättre, och utifrån speltyper liksom. Är ni med på frågan? Nej. Ja. Nej. Nej, men han måste säga, du hänger med. Ja. Vad, alltså det kan vi inte ur vår, det är inte så ofta. Det är inte inför varje match som Alec säger vilka olika sorters mål som motståndarna har gjort. Nej. Eller, men har du koll på de vi har släppt in? Vad är det för typ av... Lite halvt. Ja. Men det är inte så att... Jag tror inte vi har gått igenom det med liksom, laget så. Nej. Vad det är. Men man själv, eftersom man är försvarsspelare och man är närmast oftast när det blir mål, så har man ju lite koll på, liksom, ja, just det. På vilka sorters mål vi har släppt in. Så, men det är lite blandat. Det är det. Jag kan tänka mig att man är extra utsatt som mittback när man har en tränare som heter Alexander Axén också. Det är ju liksom... Ja, han gillar ju offensiv. Mm. Ja, jag måste säga. Att det blir liksom ett pris man får ta när man gör mycket mål. Det har väl syns också gjort mycket mål, som sagt. Men det är som, det är, vinner vi 3-2 varje match så vinner vi allsvenskan. Så liksom, man får ta det för vad det är. Vinst är en vinst. Även om man vinner med släpper in 6 mål och vinner, gör 7. Alltså, det blir ju så. Ja, men du vet ju de senaste åren när vi haft, när vi har legat prekärt liksom, i tabelläget. Många har tyckt att men nu stärker vi upp defensiven och safer och släpper in mindre mål. Då har han värvat liksom Sobralensen, Nordmark, Astrid, Per Eriksson, Broberg. Ja, du ser, det är ju, vi har inte värvat en försvarare. Nej. Och det är ju också, kan jag tänka mig. Ja. Vad har ni att säga om det? Axels filosofi. Nej, men det är roligt att spela offensiv fotboll tycker jag också. Ja. Sen, som du säger, vi försvarar blir utsatta då, men det... Det är väl bara roligt också. Man får gilla det här läget liksom och ta det för det. Blir det automatiskt att man kommer nära varandra som mittbackspar när man spelar mycket ihop? Jag tänker privat vid sidan av och sådär. Hur mycket snackar ni? Ja, men vi snackar en hel del, tycker jag. Det tycker jag. Det känns som att man klickar från första dagen mycket. Ja, jag tycker också. Mm. Så. Det blir, man får liksom, alltså det är det. Vi jobbar ju så tätt på varandra varje träning och varje match och sådär. Så det blir att man får hålla varandra om ryggen liksom. Mm. För vi vet ju båda vad vi kan. Mm. Och liksom händer något på en match så att man hamnar snett i en situation, så är det ingen idé att man skäller ut varandra efter noterna, för man vet att liksom försöker lyfta upp varandra och klappa varandra på ryggen och så vi hjälper varandra. Mm. Det är viktigast. Ni har säkert följt sociala medier efter att vi la upp bilder igår. Hur mycket kollar ni? Var det lite kul att se frågor ramla in eller? Jag har inte kollat alls faktiskt. Du har inte kollat? Jag såg lite grann. Du har lite kollat? Någon fråga så. Ja. Jag tänkte vi ska beta av för att hinna med alla. Så kan vi prata lite om jävla matchen sen. Jag vet inte, har ni gått igenom det något med... Nej, vi ska göra det. Efter det. Mm. Ludde Olsson undrar lite vad du ser för förändringar i ÖSK. Eller vad har hänt med klubben sen du var här sist? Och om du ska peka på några konkreta grejer. Både bra och kanske mindre bra. En bra sak är att det finns en röd tråd i hela klubben, känns det som. Mm.
liksom från ungdomslag och speciellt de juniorer som kommer upp och tränar med oss. Det känns som de är liksom insatta i sättet som ÖSK vill spela på. Det blir lättare att integrera dem i vår träning. Liksom. Jag kommer ihåg när jag var junior och var yngre och spelade i BP och kom upp och liksom tränade A-laget och man inte hade någon koll för vi spelade två olika system. Just det. Då var det jättesvårt att liksom anpassa sig. Då ska man upp och prestera och så är man lite nervös om man är ung och sådär. Så blir det lättare om det finns en liksom röd tråd som man vet att man kan jobba efter. Och det tycker jag är jättebra. Och sen tycker jag att det är mer uppstyrt, mer organiserat. Simon är en fantastisk vd som har fått styr på saker och ting. Liksom. Så det är mestadels positiva förändringar tycker jag. När du var här sist så var det ju en publikboom. Och vi hade kanske inte hockeyn som var så het i stan utan fotbollen var lite mer ensam på tronen då. Hur upplever du liksom publikmässigt så här, trycket då? Jag tycker det var bra. Det var nu mot Elfsborg det kanske var lite sämre då än vad man hade kanske förväntat sig. Men det är ju olika faktorer med vädret och att det är tv-match och sådär liksom. Men överlag så tycker jag det har varit bra. Det tycker jag. En hel del frågor om anfallstyper. Vad man liksom föredrar och försvarar sig mot. Packe undrar om man helst vad du föredrar Moberg, en snabb rackare som går i djupet eller om du hellre vill möta någon som är lite target och jag möter hellre någon som är lite större och targetspelare. De andra, man vet inte vart man har dem, helt plötsligt bara dyker de upp var som helst så är friläge mål typ. Så de andra kan man gå in i duell mer och kampa lite. Du är lite mer svår. vad gillar du? Jag vet inte faktiskt. Du känns som den som städade efter Wikström och bara sprang kappan. Jag gillar faktiskt nog hellre att möta en, alltså någon som är lite kvickare liksom. Även fast som Moberg säger, ibland vissa av dem där som springer utav helvete hela matchen liksom, får man svårt att hålla koll på. Men jag tror jag föredrar att möta en sån istället för en 2 meters gubbe liksom. Av de ni har mött hittills i år, vilka tycker du har varit utav anfallarna liksom? Vilka har imponerat? Antonsson? Ja, han syns inte så mycket i matchen. Han är i mål alltså. Han är ruggig målskytt. Sen, jag tycker Boman är väldigt underskattad. Han är jävligt tråkig, men han är jobbig stark möta. Och jobbig möta. Ja, just det. Gjorde, var han som nickade in det? Ja, det var det. Ja, just det. Var kom han ifrån? Halmstad? Ja, Halmstad. Göteborg var ju bra i den matchen. Eller hur upplevde du det? Nej, det gjorde vi. Det var skönt. Skönt spelare som kom in där. Vi ska se det. Vad var det som lockade att komma tillbaka till ÖSK efter din långa utlandssejour? Nej, men det var väl att det var ju här jag liksom fick fart på min karriär. Och även fast jag är från Stockholm så är liksom Stockholm, jag har familj och allt där, det är mitt första hem, men det här blir liksom som mitt andra hem i Sverige, så det var inte så mycket att tveka om när ÖSK liksom dök upp på tapeten. Det var inte. Och nu bor du ute i Lillån, Hovsta? Jep. Ja, hur är det där? Villa, Volvo, Vove. Nej, det är jättebra. Det trivs jättebra. Det är skönt att bo lite utanför stan när man har barn och hund och nära till naturen. Och lite lugnt och skönt. Senast bodde jag på Trädgårdsgatan så då var det lite mer rörelse och liv. Men jag tycker det är jätteskönt att bo i liksom, radhus. Så man kan, med fint väder kan man gå ut på tomten och hänga. Liksom, så det är skönt. Har det blivit en liten snackis att Almebäck har blivit en av oss ute i förorten? Nej, det tror jag inte. Han är styrelsemedlem redan. Jag är styrelse. Ja, det är det. I bostadsrättsföreningen. Ja, fast jag missade ju första mötet av misstag. Så jag kanske åker ur. Nej, men det är några ÖSK-fans på gatan med dem. De är ganska lugna om man säger så. Apropå pappalivet sådär. Joel Höglund undrar, vad gör man när man vill vabba som fotbollsspelare? Jag har aldrig gjort det faktiskt, men... Ja, jag tror inte det. Eller ja. Jag tror helt ärligt att enligt lag så får du göra det. Ja, det är som vilket annat jobb som helst. Men jag tror inte att du får spela nästa match. Det är liksom, har det ens myntats? Eller liksom, har folk pratat om det? Det är lite träning kanske man kan vabba, men match så tror jag inte det. Är, det är vabbar idag, okej. Jag läste någon i Sirius som tänkte göra det förra året. Som är ihop med hon Ebba Busch Thor som är... Ja, Niklas, det vet han. Ja, jag tror jag läste en artikel om det, att han var liksom ville ta tag i det där och typ vabba, att han skulle bli den första bryta isen och under kontraktstiden då och eller snarare att vara hemma någon dag eller nej, jag vet inte exakt vad det var, men jag tror att det var att han skulle få vabba liksom. Ja. Alltså, eller vabba, han skulle vara föräldraledig. Ja, föräldraledig, precis. Ja. Det var fint på sommaren bara. Du hörs jag just för 2 månader va. Det kommer alltid fråga lite om fåfänga och sådär.
Den här gången är det, vi ska säga, Dalaklacken där. Vem är mest fåfäng i ÖSK? Jag har ju två. Jag kan dra upp på rak arm. Kan du? Hur många? Jag tänker på samma. Tänk lite då. Jag behöver inte ens tänka. Jag behöver inte tänka heller. Ska se om det du samma. Kan börja med den här då. Ja, Daje, han är med i toppen. Daje. Och Broberg. Mm. Daje och Broberg. Ja. Samma som jag tänkt. Helt klart. Såklart, 100%. Och Bubblare. Bubblare och Jacke. Jacke. Mm. Det är trion. Ja, jag gjorde ju en sån här, det här vet jag inte vad jag ska säga, säg det ändå. Vi gjorde ju en video inför att det var sänkt biljettpris med Broberg häromdagen. Mm. Ja, jag såg det. Och då ställde jag mig liksom, men här är bra bakgrund. Nej, men du får ställa på den sidan. Ja, typ. Vadå, ser du bättre ut? Ja, bästa sidan. Det är min bästa sida. Ja, så är det. Kaskogingar. Du pratade ju om den här frågan innan från Anders Ivan Thor, apropå Ebba Busch Thor. Han har fått lite glidningar där. Ni såg den filosofiska frågan där. Ja. Mm. Mm, jag läser den. Roland Barthes drev ju tesen att det aldrig går att beskriva sitt eget jag på ett korrekt sätt i en självbiografi. Eftersom man genom att skriva om sig själv konstruerar ett jag efter den person man vill vara. Reflekterar ni över den problematiken i förhållande till sanningen när ni svarar på frågor som vad tyckte du om din egen match idag? Det är svartvita Stockholm-gänget. De är lite för intellektuella för oss örebroare, tror jag. Ja, men då måste man ju svara intellektuellt också. Alltså, jag kan bara... Ska jag ta den eller? Ja, ta den. Så som jag uppfattar frågan så är det liksom att ofta när om jag spelar en match och kommer hem så har jag ju en uppfattning om hur min match har varit i huvudet. Ja. Och då är det lätt att man... Alltså, om man känner på en dålig match så är det lätt att man liksom blir irriterad och liksom fan och sådär. Om man gjort en bra match så är det såklart att man höjer sig själv. Men sen kollar vi, försöker vi oftast kolla på matcherna. Mm. Och då kan man ju få en helt annan uppfattning. Mm. Och det är ju ett sätt att jobba med det. Att man ska liksom försöka få bort de här tankarna, för de styr väldigt mycket. Det var som mot Helsingborg när vi spelade första halvlek och vi tyckte vi var katastrof. När vi vann med 3-1. Ah, just det. Och vi kände liksom hela laget i halvtid bara, vad fan är det här? Vi är sämst. Och sen kollar vi på matchen efter och bara... Det var inte så dåligt. Nej. Så det är lätt att man har en uppfattning i sitt eget huvud och sen när man ser det i verkligheten så... Ja. Det pratar jag Axén ofta om också, att det inte låter någon känsla, utan det är statistik, det är liksom... Mm. Så det är viktigt att liksom se matcherna och se sina egna aktioner också, för att då kan man få en uppfattning. Om man känner på en dålig match så kanske man gjorde en dålig aktion som speglar hela ens tankebild liksom efter matchen, istället för att man tänker på de 20 saker man gjorde positivt och bra. Ja, liksom. Vad gör ni för typ av utvärderingar efter? Har ni speciella för er försvarare eller? Nej, vi går Axel och Alec går igenom matchen med hela laget. Sen om det är något specifikt som de tycker vi ska kolla på så plockar de ut de spelarna. Mm. Ibland får de mittfältare, ibland Vederbak. Hur mycket säger de då? Jag tänker att de vill låta er liksom komma med egna idéer och tankar. Eller säger de själva? Nej, men det är väl olika. Ibland vill de ha en diskussion där vi ska... säga svaren, och ibland så säger de så här tycker vi att ni ska göra. Lagkamrater som har imponerat, vad tycker de om Astrid? Det är ju mycket frågor om, men vilka spelare tycker ni har gjort det liksom, vilka har överraskat på dig Almebäck sen du kom tillbaka hit? Nej, Astrid framförallt har ju varit otroligt bra och viktig och gjort liksom fantastiska matcher och mycket poäng och sådär, det är det han ska göra. Och det har han levererat liksom starkt på. Sen tycker jag Jacka de senaste matcherna har han höjt sig några snäpp och gjort några avgörande räddningar, och det är viktigt för han också att få göra de räddningarna. Sen tycker jag överlag, jag tycker Sebbe Ring, nu har jag inte spelat de senaste två, men de första matcherna spelade för att vara så ung liksom och inte spelat så mycket, så tycker jag han gjorde det jättebra. Det tycker jag verkligen. Jag tycker en sån som Kalle Holmberg borde få lite mer cred. Han gör mycket jobb i tysta i försvarsspelet, pressen, löper otroligt mycket varje match. Sen är han grym målskytt också, bra avslutare. Så. Ja, det håller jag med om. Om jag säger DG då? Jo, men det man vet sedan innan att han är jävligt bra. Så. Det är standard. Ja, när han kommer emot den då det är bara falla. Han är skräck. Han måste vara skräck om att det eller? Ja, på träning så jobbigt med dem. Ja. Ännu bättre på träningar? Ja, ibland har han ju dagar. Han är mött inte så ofta i match. Så är det ju. Elias Tinfors kommer från samma ställe som dig i Stockholm, tror jag. Okay. Ängby IF. Ja. Din moderklubb? Ja, det är min moderklubb. Mm. Be gärna mycket redogöra för inledningen av fotbollskarriären. Hur var tiden där i Ängby?
Och hur var det att ta steget över till Brommapojkarna i ungdomsåren? Ja, alltså Ängby är en liten klubb jämfört med BP om man säger så. Mm. Så jag spelade ju bara där. Sen flyttade vi till Hongkong med familjen när jag var 4. Okay. Eller ja, efter jag flyttade spelade jag Ängby efter. Men jag kom och sen började jag spela BP när jag var kanske... Det kan ha varit 10-12 kanske. Mm. Och det var en sjuk omställning. Men hur länge var ni i Hongkong? 4 år. Och då spelade du ingen fotboll alls, eller? Jo. Ja. Vi hade landslag i skolan faktiskt. Det fanns faktiskt Sverige, men jag spelade i Bulgarien. Okej. Okay. Vilket år var det här då? Vad kan det ha varit? När det var 4 så var det där. Ja, 92 till 96 typ. Det var ju 94 VM. Var det Stoichkov då, eller? Ja, det var exakt. Nej, men... sen spelade Ängby och spelade BP som sagt. Och spelade BP:s andra lag. Eller tredje lag till att börja med. Och så upp till andra laget och sen till första laget. Liksom. Det fanns ju tror jag, 30 lag i min årskull. Så det var en del spelare. Liksom. 30 lag. 30, det är bra. Typ. Det är bizarrt. Ja. Mm. Men du, Hongkong måste man ju fråga. Var det farsan eller morsan som skulle ner och jobba? Ja. Farsan. Med vad? Med Saab faktiskt. Så... Jag kommer inte ihåg så jättemycket, men jag har ganska mycket bilder och sådär som man kan kolla på. Så det var en... Kan du snacka om? Lärigt, ja. Chango, what's that same? Nej, jag skojar. Du är ändå inne på det. Vi har fått en fråga. Jag fick en liten så flashback. Det var ju Höglund också. Från Stecklenburg. Ja, men precis. Är det Alvbåges på något sätt, eller som har myntat från Stecklenburg? Eller vad är det här? Ja, nu kommer jag faktiskt ihåg när vi pratade om det. Det var ju en buss. Jag tror att det var en bussresa hem. Mm. Efter någon match eller något. Ah, han filmade och jag körde någon sån här grej. Jag har glömt bort det fram tills idag, men jag ska vara helt ärlig. Sen när jag såg det där namnet kom jag på det. Men du var någon Herman och stekare? Typ. Ja, lite. Ja, jag stekade. Alltså. Det här har man inte riktigt sett av Almec. Ni ser det. Ser ni det ofta i vittelsrummet? Ja, han är grym imitatör. Vilka favoritimitationer? Vilka brukar han göra? Liksom? Han brukar köra Johan Falk, men den som är bäst är Zlatan. Helt klart. Du kör en Zlatan? Ja, kör Zlatan. Tjena kompis, spelar fotboll, gjort det bra nu, gjorde 2 mål. Och när vi vann ligan, vad ska man säga? Det är alls inte så trick också. Ja, man gör ju så. Ja, det är väldigt mycket framför spegeln hemma. Har du övat på det här? Är det naturligt? Nej, jag vet inte faktiskt om jag ska vara helt ärlig. Den fanns bara där. Ja. Och Johan Falk då? Nej, den är ingen bra. Den kan vi inte ta här. Nej, den tar vi. Men du hade någon mer här på soundcheck? Nej. Vi nöjer oss med Zlatan. Vi spar det. Ja, den var sjuk. Spar det till den nästa. Vi spar det till nästa. Vi måste ha lite grädde kvar. Vi ska se. Det här var ju, det är så mycket frågor som man blir helt... Moberg, de undrar ju lite om din kontraktsituation. Mm. Ludvig Wallin. Det går ut, va? Ja, stämmer. Mm. Jag har inte hört någonting. Du har inte hört någonting? Nej. Då har vi fått svar på det. Ja, är du förvånad eller? Det var plocka in Simon och Sköldmark direkt. Jag har inte hört någonting, så jag inte. Men du trivs och du skulle absolut kunna tänka att stanna här, va? Eller? Jag trivs bra, men så länge jag inte har något så... Ja. Där är vi nu. Det är svårt att kommentera något nu. Ja, jag fattar. Vilken bortarena är skönast att vända hem med 3 poäng? Undrar Magnus Gustafsson. Det är de stora. AIK, Göteborg, Malmö skulle jag säga. Ja, jag har aldrig vunnit där, men det är säkert skönt. Ingen av dem? Nej. Jo. Nej, jag har det. AIK. Eller Malmö kanske inte. Nej, inte nu. AIK har vunnit i alla fall. Inte Göteborg har vunnit. Nej, det men de har vunnit, så Hammarby är skönt. Djurgården. Söderstadion på den tiden var jävligt skön att vända hem från. Jag har vunnit där, faktiskt. Gick du mycket på fotboll som ung i Stockholm? Nej. Jag gjorde det ibland. Jag kan faktiskt, ibland när jag och en polare höll på att klippa såna här tifo, klippte sönder tidningar i såhär fyrkanter och färgade gula, röda och blå och stod i och kastade. Vi stod inte i klacken på Djurgården, men under en period. Men det var inte mycket alltså. Men ändå lite sådär, supporter? Ja, jag var lite djurgårdare när jag var liten. Ja. Det var jag. Men det försvann fort om jag ska vara helt ärlig. Ja. Du Moberg, du kom till mig efter jag hade varit på Refused. Mm. Och så sa jag, varför sa du inget? Liksom. Mm. Det är ju lite annorlunda mot musiken som spelas här nere. Liksom. Ja, när jag sitter på musiken så stängs den av ganska fort. De bara kapar. Ja, det är inte mycket hårdare som spelas i vårt rock. Liksom, tyvärr.
Men då vet man, man vet sin plats och bara gilla läget. Eller? Ja, det är bara gilla läget. Mm. Det är, jag är ganska allätare, men när Jacke sätter på sin, vad det nu då, var det du är, då är det inte så bra. Nej. Men det är, man köper det innan ja. Match kanske, när BPM:en går upp lite. Bara. Ja, fan, de flesta vill ju ha sån här musik, så får man bara ställa sig ledigt och ja. Hålla med. Men vad åker på när du, i bussen liksom, när du vill lyssna? Jag gillar Nirvana mycket. Okay. Nirvana och Foo Fighters, det är väl mina favoriter. Mm. Så. Skriver du under på det eller vad du för? Jag är ganska allätare också. Fast jag gillar ju det house-dunket. Ja, du gör det? Jag gillar det. Det var jag som var lite musikansvarig när jag var här senast. Okej. Okay. Då körde vi alltid Swedish House Mafia innan vi gick ut i matchen. Så jag gillar det. Jag tycker det är skönt innan match liksom, få lite go och sådär. Ja, exakt. Men annars lyssnar jag på ganska mycket. Olika. Jag tycker det är gött. Jag kan ju inte en enda låt. Men man dras ändå med. Det är någon så här blippeliblipp. Ja, ja är... när man festar då kan man skönt. Men inte, inte inom match. Vill man lite hårdare bara gå ut och slakta. Jag trycker på det. Ja. Åka snowboard. Pontus undrar lite hur, Pontus Svenning undrar hur Broberg har sett ut sedan han kom tillbaka från skadan. Har ni hunnit se mycket på träningar och sådär? Han ser större ut, han har varit mycket i gymmet. Han har mycket bröst, muskler faktiskt har gjort. Han går ofta runt i omklädningsrummet med lite så här, visar upp bringan och sådär. Nej, men han har sett bra ut tycker jag. Också. Han, jag vet inte hur länge han varit borta, men det är väl en, ganska många veckor. 5-6 veckor tror jag. Ja. Han... Så det ser, man ser att det sprittar om honom. Så. Mm. Ge han någon vecka så kommer det bli bra. Mm. Vi pratade lite om Jacke, att han har gjort grymma matcher här på slutet. Mm. Vad skulle ni säga skillnaderna att ha Jacke bakom och kontra Oscar? Det är ju två grymma målvakter. Liksom. Mm. Vad skiljer de för er som försvarare? Om jag ska vara ärlig så tycker jag inte att det skiljer så mycket. Mm. Alltså, nej. Det är... hugget som stucket skulle jag säga. Alltså liksom, ja, på det sättet. Ja. Båda är jättebra, fantastiska målvakter och bra på att kommunicera, bra i boxen. Ja. Liksom, så det är svårt att avgöra vad som är skillnaden. Faktiskt. Ja, jag tycker Oscar hörs mer. Eller det är känslan det enda jag kan peka på. Men det kanske bara... Ja, han snackar mycket, men jag tycker inte Jacke... Han snackar inte lika mycket, men han snackar inte lite Jacke heller. Nej. Han styr ju bra också. Ja, ja. Ja. Ytterligare en fråga från Svartvita Stockholm, Patrik Gustafsson. Du har ju ett citat på din privata Instagram. Ja. Be good to the people who are good and fuck the rest. Ja. Varför har du det? Eller jag ska se vad frågan är. Du framstår som en tuff person. Tycker du att det är viktigt att vara tuff? Eller är det viktigt att vara tuff för att bli fotbollsspelare på lite mål? Jag vet inte om jag framstår som tuff om jag ska vara helt ärlig. Nej. Jag är inte så tuff. Alltså, men Iron Mike, och sen har du det citatet. För en som inte säger dig, känner dig kanske. Men det är mer att... Folk som, det finns ju alltid folk som, alltså man kan aldrig bli omtyckt av alla liksom. Och varför ska jag bry mig om dem som inte gillar mig? Mm. Alltså på det sättet, det är liksom så jag menar. Och, jag ska vara med dem som gillar mig och som tycker om att vara med mig. Och resten kan, ja, som citatet. Mm. Men har du fått en törn utomlands utav de här åren som har varit? Känner du liksom en viss... Nej, men man har ju lärt sig ganska mycket liksom. Ofta, eller jag är i alla fall en sån person att liksom jag vill bli omtyckt. Jag tycker det är kul att liksom bli gillad och sådär. Men det har man fått lära sig att det är omöjligt. Mm. Alltså det går inte. Det finns ingen människa i världen som blir omtyckt av alla. Liksom. Nej, så det är att man har utvecklats på det sättet. Liksom, att man inte tar åt sig lika mycket när det står saker i tidning eller om någon expert tycker hit liksom, si och så. Så skiter man i det på ett annat sätt än vad man gjorde när man kanske var 18, 19, 20. Liksom. Mm. Vill du förlänga något? Nej, det var så. Vi ska se om det är förebilder bland försvarare. Oj. Svår fråga. Aktiva, icke-aktiva. Jag håller på United så jag gillar ju Vidic och Ferdinand när de var på topp där för några år sedan. Finns det inte så mycket att gilla idag kanske? Eller? Nej, idag är det sorgligt. Alltså. Men ni vann igår, såg du matchen eller? Ja. Tuff match mot Bournemouth. 3-1. Vad säger de i United? Nej, det är väl inte det United jobbar. Jag hejar på då för många, många år sedan. Men ja, kan man få bort Van Gaal och ta in någon annan så. Ja. Sen vem jag vill ha, det är svårt också. Men Mourinho, visst, det är en kortsiktig lösning. Men det snackas om Zlatan. Ja, Zlatan. Det har varit kul att se honom i Premier League. Ja. Och i United har varit ännu roligare, men... Jag vet inte om det kommer bli verkligt. Följer du några lag utomlands eller?
Jag är lite Liverpool. Mm. Oj! Mm. Då gillar inte ni varandra. Europa League-final ikväll. Just det. Ja. Villarreal. Sevilla. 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 Mm. Sevilla. Nej, men jag känner mig rätt så nöjd. Känner ni er nöjda eller? Mm. Ja. Oh. Grymt. Det är grymt. Vad imorgon, Gävle. Mm. Har ni hunnit snacka någonting om den matchen? Nej. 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 Vad har ni koll på dem? Vad vet ni om dem? Att de har haft tuffa matcher nu på slutet och mött förväntade topplag och förlorat. Släppt in mycket mål, men Gävle är alltid Gävle. De, där hemma, det är en svår match. Ja, alltid svårt att åka och alla matcher i Allsvenskan är grymt svåra. Så. Det är en, alltså, Jonas Lant har ju blivit något av en kultfigur i den här stan för att han har varit riktig. Han har ju gjort bra match mot Örebro. Hur är han att möta? Har du mött Lant? Ja, jag mötte, men det var ju för ett tag sedan. Jag vet inte om han har blivit annorlunda, men han är väl liten och snabb som han, som han var förut säkert. Också. Så. Snackar han något eller? Han bara kör va? Han kör. Jag tror inte han snackar så mycket. Grymt. Ner och kör och träna så ska vi bara runda av. Men köp biljett till matchen mot IFK Norrköping på söndag. Även fast det är jävla så är det, måste ju degen in. Så vi fokuserar på fullsatt. In på webbiljett.se/oskfotboll. Tack för att ni tittade.